Tänk att visa hur jag gör sån här luggfrilla utan, eller när man har haft en sån här lugg. Jag rakar upp och så har det inte växt ut riktigt. Nej, då tuperar man luggen. Sen om man har tuperat luggen så blir det lite volyming. Så tar man lite av håret här så det smälter in i luggen. Och tuperar den tillsammans med luggen. Sen så sprayar jag med en hård spray. Det är got to be. Snurrar man ett varv och sätter typ inåt. Pappa kommer ner lite. Sen så tuperar jag lite hår här så det blir lite bra.